Idag ska jag visa hur man får sin iPod Touch att se ut som en iPad. Öppna Cydia. Kan ta lite tid. Så, nu är det klart. Sen trycker ni på Manage, Sources, Edit, Add. Så skriver ni så här. R-E-P-O.be your iPhone.com. Sen trycker ni Add Source. Add anyway. Ska pausa videon här. Så nu börjar den bli klar här. Nu ska den bara reloada data. Kan ta lite tid. Så nu när den är klar så trycker vi på Done. Så går vi till Search och skriver vi M-A-K-N-I-T-M-I-N-E. Make it mine. Så laddar ni ner den. Det vet ni säkert om jag gör. Modify. Sen install. Jag har den redan så jag tänker inte installera den igen. Och sen när ni har den söker ni på så skriver ni på S-H-R-I-L-K. Så rullar ni ner. Så tar ni den här Shrink Grow. Så laddar ni ner den. Oj. Nu sitter jag crash. Ska jag öppna ner. Och sen när ni har laddat ner den så trycker ni på search igen. Ska bara vänta tills ni laddar. Så skriver ni S-I-M-P-L E slag i det här Simple iPad Team. Så laddar ni ner den. Och sen när ni har laddat ner alla de tre så går ni till Winterboard. Och den här. Så tar ni Simple iPad Team här. Och så trycker ni home-button. Sen tills den är klar. Så, sen öppnar ni Make It Mine. Och så skriver ni liten i, stort P, A, D. Och så trycker ni här uppe. Ni kan också skriva era namn om ni vill. Och sen trycker ni klar och home button. Och sen när ni har gjort det så går vi till inställningar. Rullar vi ner till shrink. Sen tar ni den på 66%. Så trycker ni på respring. Sen väntar ni lite. Så, och sen är ni klara. Så här ser det ut. Små ikoner, likadant tema, iPad längst upp. Där har ni det, eller egna iPad. Tack för att ni kollade eller tittade. Glöm inte att subscriba, kommentera och ratea. Hej då, ha en bra dag.